Hallå, hallå. Tjena. Vad ska ni göra? Vi ska dansa. Vi ska dansa? Vad trevligt. Varsågod och sätt igång. Säg mig var ett våren vänner, säg mig var ett våren vänner, undrar vad skräck jag känner, var, var, var. Ja. I said what, in the butt, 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 you wanna do it in my butt, in my butt, you wanna do it in my butt, in my butt, you wanna do it in my butt, in my butt, let's do it in the butt. Okay. Sig naken och hoppa ner i baken och sa Mera! Snyggt jobbat! Charlotte är så glad! Men det här gjorde ni väldigt, väldigt roligt. Nej, det var bra. Man kan diskutera om det är talang eller inte. Alltså publiken skriker en gång till och jag förstår inte riktigt varför. Men det är ju otroligt kul att ni vågar och bjuder på er så mycket. Det är ja, vi vägde prata om det så mycket. Vi röstar direkt här. Tack så mycket! Tryggarna bockar! Ja, det var jätteroligt. Verkligen fantastiskt.